Hej och välkommen igen. Det här är Nikogram. Vi ska gå igenom ekvationer med nämnare. Lite mer komplicerad än den vi hade innan. Om du vill hänga med så är jag i sidan 161. Vi börjar med lösa uppgifter. Den som är viktigt här är att därför det är en ekvation. Vi ska titta på nämnarna. Och du ska titta på NGN. Så mellan 10 och 5 så har du 5, 10. Och den nästa är ju 10. Så vår minsta gemensamma nämnaren är ju 10. Om du har hittat den, då multiplicerar ju du båda. Båda led med NGN. Okej, så har vi 10 multiplicerat med x genom 10. Alltså vi multiplicerar in den med den och den med den. Så har vi är lika med 8 multiplicerat med 10 dividerat med 5. Den här blir x kvar. Och här har vi, den här är ju 2. Så har vi 16. Vi ska prova om det är rätt. 16 genom 10 är lika med 8 femtedelar. Och det här är ju 8. Om vi dividerar det med 2 med 2 så har vi 8 femtedelar. Okej. Okay. Vi tittar på det nästa. Så har vi 3. Så har vi 3, 6. Och den andra vi har 2, 4, 6. Så 6 är vår minsta gemensam nämnare. Så vi multiplicerar båda med 6. Om du tycker att 10 är konstigt där, så lägger vi 6 här istället. Så vi multiplicerar 10 med alla termer. Så har vi 6x genom 3. Och därmed 6x genom 2 är lika med 5. 6 multiplicerar med 15. Då den här blir 1 där och 2 där. Så har vi 2x. Och 1 där och 3 där. Och därmed 3x är lika med 1590. Så har vi 5x är lika med 90. Dividerar vi med 5. Dividerar med 5. Så har vi x är lika med 1. Och sen har vi, då har vi 18. Vi tittar om det är rätt. Så har vi 18 genom 3. Och därmed 18 genom 2. Är lika med 15. Så har vi 6. Och därmed 9 är lika med 15. Det är det 15. Det är det rätt. Jag glömde ringa där. Nästa. Här är den. Så om du ser här vi har 3, 4 och 2. Så har vi 3, 6, 9, 12. Och 4 är ju 4, 8, 12. Vad bra. Vi har också 2, 4, 6, 8. 10, 12. Det betyder vårt gemensamma nämnare är 12. Okej, jag skriver här därför att jag har inte plats där. Men det är samma princip. Multiplicerar in 12 till alla termer. Så vi har 12 genom 3. Så det är, nej. Jag glömde x där. 12x genom 3. Så det är med 12x genom 4 är lika med 12 multiplicerat med 1 genom 2. Så den här blir 4. Så har vi 4x där. Den här blir 3x där. Vi har 3 där. Och den här är lika med 6. Så har vi x är lika med 6. Ska vi testa om det är rätt? Så 6 tredjedelar. Så det är med 6. 4 är lika med 1. Halv. Och det här är en halv. Nej, 2 menar jag inte en halv. 2 subtraherar med 3 halv. Alltså 2 minus 1 och 1 halv är lika med en halv. Så den här är rätt. Okej, nu har vi här 2 och 4. Det har vi redan innan. 2 och 4, så har vi 4 där. Så vi ska multiplicera alla termer med 4. Så
multiplicerar med 4x genom 2 är lika med 9 multiplicerar med 4, eller vi kan göra så här, 4 multiplicerar med 9 istället. Subtraherar med 4x genom 4. Så att den här blir 1 och den här blir 2. Så har vi 2x är lika med 36, subtraherar med x. Vi byter, vi flyttar negativ x genom att addera båda led med x då. Då är den här 0. Då har vi 36 där. Vi har 3x där. Dividerar med 3. Dividerar med 3. Så har vi x är lika med 12. Ska vi titta om det är rätt. Så har vi 12 genom 2. Är lika med 9. Så där är med 12 genom 4. Så har vi 6 är lika med 9 minus 3. Är också 6. Så det här är rätt. Vi fortsätter. Nu är vi, har vi x under istället. Om vi har x under, vi har samma princip här. Vi har 1 här, så vi har 1x som vår gemensam faktor. Så har vi x. Så vi har x multiplicerat med 3 genom x är lika med 6 multiplicerat med x genom 1 om man ser så. Okej? Men vi behöver inte det. Så den här är 1, så har vi 3 är lika med 6x. Dividerar vi med 6, dividerar med 6, så har vi x är lika med 1/2. Vi provar om det är rätt, så har vi 3 dividerar med 0,5 är lika med 6. Vi förlänger det med 2, så har vi 6 genom 1 är lika med 6. Då är det här rätt. Oj, det ser inte den nu. Då så. Okej, nästa. Här är den nu då. Då har vi 7x istället. Tar vi 7x. Så vi multiplicerar 7x till alla. Genom x då. Är lika med 7x multiplicerar med 5 genom 7. Så har vi x blir 1. Då har vi 140. Och 7 blir 1. 5x. Dividerar vi med 5. Vi där med 5, så har vi x här nu då, så har vi 2 och har vi 4, 28. Nej, jag ska inte göra det än. Ska vi testa om det är rätt, så har vi 20, 28 är lika med 5 hundradelar. Om vi ska förenkla genom att dividera båda led med 5, så har vi 4 hundradelar. Så det här är mer. Här har vi 2 här. Så har vi 8x här nu då. Som vi har haft innan. 8x. Jag menar 7x där. Så samma här också 8x. Så då har vi 8x. Multiplicerar 0,5. Genom 8. Är lika med. 8x. Multiplicerar 0,8. Genom x. Så har vi. 8 blir 1, x blir 1. Så har vi 0,5x är lika med 6,4. Dividerar med 0,5, dividerar med 0,5. Om vi förlänger den med 2, så att det blir 1 då. Så har vi x är lika med 12,8. Okej? Okay. Vi får se om det är rätt då. Så har vi, om vi tittar här då. Jag ska göra så här. Så har vi 0,5 genom 8. Om vi tittar på det. Så om vi förlänger den här med 2. Med 2 så har vi 1 genom 16. Och den andra. Och det här är. Och har vi 0,8 genom 12,8. Vi förlänger den med 10. Med 10 så har vi 8 genom 128. Så om vi kan förenkla den med 8 så har vi 1 genom, om vi tittar på, om vi dividerar 128
8 med 8 då, och då får vi 16. Det betyder vänsterled. Det här är vår vänsterled. Och det här är vår högerled. Så det blir lika. Då är det här rätt. Okej, här nu då. Så har du 3x där, 9x här. Då kan du göra 27x här. Men jag tänker på 9x istället. Därför att 3x blir det 6x blir det 9x. Okej? Så då multiplicerar jag båda led med 9x. Så får jag 5, 9x multiplicerar med 50 genom 3x är lika med 9x multiplicerar med 2 genom 9. Så att x blir 1, men den här blir 3. Så har vi 150 är lika med 9 blir 1 är lika med 2x. Dividerar med 2, dividerar med 2, så har vi x är lika med 75. Då testar jag om det är rätt. Så har jag 50 genom 3 multiplicerar med 75 är lika med 2 niondelar. Okej? Så vi måste visa att den här är 2 niondelar. Så har vi 50 genom 75 gånger 3, vi har 5, 21, 22, 225. Om vi dividerar det med 5, då har vi 25 genom, vad blir det? 4 och sen 45. Okej, och dividerar vi med 5 igen. Med 5. Nej, det var inte 25, 10 den här. Ah, jag nästan gjort fel. Så har vi 2 niondelar. Då är det lika. Så har vi, den här måste vara rätt. Okej, då går du till ekvationer med nämnare 161 till 163. Och sen har du 3166 till 3177. Sen är det fler utmaningar, tre sidor i sidan 164. Och försök att göra dem, de är väldigt, väldigt fina. Den som du kan. Du behöver inte göra allt, men att inte göra någonting alls är inte så bra heller. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra, hej då!